Detta är tandkräm. Denna tandkrämen använder jag för att sätta på min tandborste. Detta är tandkräm. Denna tandkrämen använder jag för att sätta på min tandborste. Detta är tandkräm. Denna tandkrämen använder jag för att sätta på min tandborste. Och den tandborsten använder jag för att sätta tandkrämen på. Använder jag för att sätta tandkrämen på. Och den tandborsten använder jag för att sätta tandkrämen på. Med tandkrämstuben trycker jag ut tandkrämen på tandborsten. Med tandkrämstuben trycker jag ut tandkrämen på tandborsten. Med tandkrämstuben trycker jag ut tandkrämen på tandborsten. Jag vrider kallvattenskranen för att sätta vatten på tandborsten. Jag vrider kallvattenskranen för att sätta vatten på tandborsten. Jag vrider kallvattenskranen för att sätta vatten på tandborsten. Sedan för jag tandborsten mot tänderna. Sedan borstar jag tänderna. Sedan för jag tandborsten mot tänderna. Sedan borstar jag tänderna. Sedan för jag tandborsten mot tänderna. Sedan borstar jag tänderna. Först uppe. Sidotänderna. Och bakre tänderna. Först uppe. Sidotänderna. Och bakre tänderna. Först uppe. Sidotänderna. Och bakre tänderna. Sedan så spottar jag ut tandkrämen. Sedan så spottar jag ut tandkrämen. Sedan så spottar jag ut tandkrämen. Sedan så borstar jag nedre tänderna. Först insidan. Och sedan baksidan. Sedan så borstar jag nedre tänderna. Först insidan. Och sedan baksidan. Sedan så borstar jag nedre tänderna. Först insidan. Och sedan baksidan. Och sedan framsidan av tänderna. Och sedan framsidan av tänderna.
sedan framsidan av tänderna. Sedan spotta ut den andra tandkrämen. Sedan spotta ut den andra tandkrämen. Sedan spotta ut den andra tandkrämen. Sen borstar jag utan för tänderna. Sen borstar jag utan för tänderna. Sen borstar jag utan för tänderna. När man gör detta så biter man ihop tänderna. När man gör detta så biter man ihop tänderna. När man gör detta så biter man ihop tänderna. Nu blöder det för att jag borstat tänderna för hårt. Nu blöder det för att jag borstat tänderna för hårt. Nu blöder det för att jag borstat tänderna för hårt. Därför ska man ha en mjukare tandborste. Därför ska man ha en mjukare tandborste. Därför ska man ha en mjukare tandborste. Så nu tar jag vatten för att skölja. Så nu tar jag vatten för att skölja. Så nu tar jag vatten för att skölja. Och sedan tar jag upp vatten igen för att skölja munnen och gurgla munnen. Och sedan tar jag upp vatten igen för att skölja munnen och gurgla munnen. Sedan så sätter jag vatten i handfatet för att rengöra blodet. Och sedan tar jag upp vatten igen för att skölja munnen och gurgla munnen. Sedan så sätter jag vatten i handfatet för att rengöra blodet. Sedan skruvar jag av kranen, både varmvatten och kallvatten. Och sedan tar jag upp vatten igen för att skölja munnen och gurgla munnen. Sedan skruvar jag av kranen, både varmvatten och kallvatten. Sedan lägger jag tandborsten vid sidan för att sedan ta toalettpapper. Sedan lägger jag tandborsten vid sidan för att sedan ta toalettpapper. Sedan lägger jag tandborsten vid sidan för att sedan ta toalettpapper. Toalettpapper tar jag för att rengöra handfatet. Toalettpapper tar jag för att rengöra handfatet. F-
Toalettpappret tar jag för att rengöra handfatet. För att det ska bli rent och snyggt. För att det ska bli rent och snyggt. För att det ska bli rent och snyggt. Sedan lägger jag pappret i toaletten. Sedan lägger jag pappret i toaletten. Sedan lägger jag pappret i toaletten. Då lyfter jag på handtaget så att det kan spola ner pappret. Sedan lägger jag pappret i toaletten. Då lyfter jag på handtaget så att det kan spola ner pappret. Sedan lägger jag pappret i toaletten. Då lyfter jag på handtaget så att det kan spola ner pappret. Sedan tvättar jag händerna en gång till. Sätter sedan tvål på handen och tvålar in händerna. Sedan tvättar jag händerna en gång till. Sätter sedan tvål på handen och tvålar in händerna. Sedan tvättar jag händerna en gång till. Sätter sedan tvål på handen och tvålar in händerna. När detta är gjort så skvätter jag ner vattnet i handfatet. När detta är gjort så skvätter jag ner vattnet i handfatet. När detta är gjort så skvätter jag ner vattnet i handfatet och sedan torkar runt munnen för att få bort tandkrämen. Och sedan torkar runt munnen för att få bort tandkrämen. Och sedan torkar runt munnen för att få bort tandkrämen. Efter detta vrider jag av kranen. Tar min tandborste. Efter detta vrider jag av kranen. Tar min tandborste. Efter detta vrider jag av kranen. Tar min tandborste. Sätter min tandborste i påsen för att kunna skydda bakterier. Sätter min tandborste i påsen för att kunna skydda bakterier. Sätter min tandborste i påsen
för att kunna skydda bakterier.